Seminariegrävningen vid Sandbyborg pågår. En hel del fynd, bland annat djurben. Något som skulle kunna vara en släntrissa och båtnitar. Ett metalldetektorutslag en bit ifrån de tre schakten visade att det inte verkar vara järn. Guld kanske. Helena Viktor får ta sig an undersökningen och studenterna gräver vidare i sina schakt. Helena kommer djupare i sitt hål och spänningen stiger. Studenterna jobbar vidare. Man anar något. Ett mynt. Ändå så långt ner. Ja. Det är en, ja, det är mer än en kapsyl. Det blir inte alltid som man önskar. Skatten visar sig vara hopknycklad aluminiumfolie.